Välkomna till Se människan-scenen. Thomas Bannerhed och Lugnet, rubriken för vårt nästa seminarium. Och hit till scen så välkomnar vi just författaren Thomas Bannerhed som ska samtala med Dan-Erik Sahlberg, programchef för Sigtuna stiftelse. Varmt välkomna. Tackar. Om en epidemi drabbade oss och tusentals dog, om tåget jag satt på störtade ut för ett stup, om huset började brinna eller bussen krockade, vem skulle jag ringa och berätta för att jag klarat mig, att det inte är någon fara? De här orden som beskriver en människa djupt plågad av ensamhet är Urbans, huvudpersonen i Thomas Bannerheds nya roman som heter Lugnet. En av mig och många läsare hett efterlängtad bok efter succédebuten med Augustprisbelönade Korparna som kom 2011. Men också den för en del författare så fruktade andra boken. Om vi börjar med det där... Kan bara bli sämre liksom. Ja. Om vi börjar med det där med att ge ut sin andra bok. Ja, välkommen hit förresten Thomas igen till Se människan-scenen. Om vi börjar med det där med att ge ut sin andra bok. Nu har du ju visserligen efter Korparna kommit med en annan typ av bok. I starens tid, en underbar, lite annorlunda fågelbok som du gjorde tillsammans med fotografen Brutus Östling. Men Lugnet är din andra roman. Den som ska visa om succédebuten var en tillfällighet, den som ska sålla agnarna från vetet, den som i alla fall enligt det litterära etablissemangets hävdvunna logik liksom ska visa om det är ett viktigt och bestående författarskap på gång. Hur är det? Har du haft prestationsångest? Alltså jag har sån märkliga krav på mig själv när jag skriver. Så att eventuella förväntningar från yttervärlden kan liksom inte mäta sig med de som kommer inifrån. Kanske däremot när boken skulle ges ut, när den var klar, så får jag väl medge att jag var lite extra nervös inför mottagandet. Enligt den gängse normen så är man ju inte ens författare i Sverige förrän man har skrivit två böcker. Jag blev medlem i Författarförbundet efter en bok. Jag fick dispens för att den var så tjock. Men det är ju någonting med andra boken som är lite laddat. Men inte så mycket under skrivandet, det tycker jag inte. Utan runt mottagandet. Och mottagandet har ju varit väldigt bra. Mm. Fantastiska recensioner. Och jag håller med, det är en fantastisk bok. Vi är många som minns Korparna från 2011 där du med din nyansrika prosa lyckades fånga in en hel familjskamp för att överleva. Och samtidigt som du följde den unga berättaren Klas krävande och växande frihetsbehov. Det var en berättelse som, ja, det är en berättelse som för alltid faktiskt har etsat sig in i mitt medvetande. Och några av de här temana som fanns i Korparna, den existentiella ensamheten, skuldkänslorna, frihetslängtan och isoleringen, tar du nu vidare i den här boken, fast ytterligare tillspetsade tycker jag. Lugnet är en mångbottnad berättelse som utspelar sig på tröskeln till det nya millenniet och huvudpersonen med det symboliska namnet Urban eller Urban har flyttat, eller flytt kan man väl säga, från Blekinge till Stockholm med drömmar om att bli författare eller kanske filmare. Hemma i Blekinge så finns hans psykiskt sjuka mamma kvar, instängd på ett mentalsjukhus. Och han bär samtidigt på en tung skuld över att han aldrig hjälpte fadern med skogsbruket där hemma och också att han efter faderns självmord tillskansade sig hela arvet. Där kan man väl säga att plotten i den här romanen är. Och inte så sympatisk. Inte så sympatisk, och vi kommer ju till det. Vid en första anblick så påminner Urban lite om Klas, huvudpersonen i Korparna. De har fågelintresset gemensamt och kommer från familjer som har gått sönder eller håller på att gå sönder.
Hur tänkte du kring det där? Är det en, var det en, eller är det en tillfällighet? Eller? Alltså, det kanske är så att varje författare har en urberättelse i sig. Det behöver inte betyda att det är biografiskt, men att det är frågor som man har sysslat med i sitt vuxna liv. Och i mitt fall var det väl korparna som blev resultatet av min urberättelse, så att säga. Och för att sen inte då upprepa den för mycket, så kände jag att jag måste flytta det här till en annan miljö. Och då blev det Stockholm istället för Småland. Och sen var det nog lite motvilligt som jag märkte allt eftersom att vissa teman gick igen. Så att tematiskt kunde jag inte helt frigöra mig från min urberättelse. Men det som händer i Lugnet skiljer sig ju på många sätt från, alltså, själva miljön. Alltså, Urban är ju en man i yngre medelåldern och brottas med andra problem och så. Och sen för de som undrar så kan jag nämna att Claes, han är faktiskt professor i biologi nere i Lund. Okej. Jag har träffat honom där. Det gick bra för honom. Så att han har inte bara bytt namn i den här boken, utan gått vidare i sitt liv. Vad disputerade han på för? Biologi. Biologi. Någon, ja. Ornitologi? Zoekologi var nog den närmare inriktningen, ja. Och sen kan jag också nämna, för det är en del kritiker som har varit inne på samma spår, där kan jag nämna att mamman i Korparna skulle aldrig kunna hamna på ett mentalsjukhus. Hon är den raka motsatsen. Varför har inte jag bott i kollektiv och rökt gräs och svart afghan, odlat grönsaker och spelat gitarr och legat med alla jag ville? Varför skulle just jag vara bäst i klassen och göra lumpen i 15 månader? Prenumerera på språkvård och fauna och flora istället för agent X9 och NME. Var ute med fältbiologerna på Kråkenabben och skåda vadare när alla andra åkte till Roskilde. Så frågar sig Urban. Vem är Urban egentligen? Urban är ju en begåvad man som inte riktigt kan hantera det sociala livet kanske. De nära relationerna har han haft svårt för. Ända sedan han var ung, tänker jag mig. Och så får han dålig självkänsla av det och blir fixerad vid att någon kvinna helst då ska rädda honom tillbaka till livet på rätt köl. Men då är det ju så att har man så dålig självkänsla som han, så innebär det att man inte kan ta ett nej från någon. Och kan man inte det, så kan man heller aldrig få ett ja, tror jag. Han förstår inte att i verklig kärlek så finns det ingen förställning. Han förställer sig hela tiden för att vara till lags, för att någon ska attraheras av honom. Men det blir bara skådespeleri, rollspel, oäkta. Och sen för att hantera sitt kaos så börjar han studera på Kungliga biblioteket och intressera sig för att samla fågelägg och sådär. Vilket är ett sätt för mig att försöka beskriva behovet av en yttre ordning när det är kaos inombords. För han, man får ju veta att han har haft ett förhållande med en kvinna som han hela tiden refererar till. Mm. Och längtar tillbaks till på något sätt. Men hans flickvän lämnar honom och så drivs han ut mot en slags tröstlös ensamhet. Mm. Och depression faktiskt. Så illa att han så småningom glider ut mot riktigt farliga mentala gränsmarker, eller hur? Mm. Berätta lite om... Nej, men när jag tänker på det så är nog hela boken egentligen ett försök att gestalta självförakt och vad det kan göra med en människa. Psykologerna säger ju att självförakt ofta uppstår genom att man som litet barn har vänt sig till en förälder eller en vuxen och bett om att bli älskat och sett och upplevt sig avvisad.
Och att det kan sätta sig så djupt i en att man får dras med det här självföraktet i vuxen ålder. Kanske är det något sånt som Urban har med sig i bagaget som gör det möjligt att förstå hans liksom oförmåga och ömklighet. Och han är ju intresserad av massa saker och sitter på biblioteket, tar kontakt med människor men förmår inte att närma sig på riktigt. Nej. Blir en sorts... Och det där självföraktet, har det gått i arv? Självförakt tror jag nog är förvärvat. Alltså. Som har mycket med skam att göra och sådär. Skuld är ju en sak, det kan man ju gottgöra och förlåta, men en skam sitter mycket djupare och har att göra med vem man är och så. Och att uppleva att man inte har något värde liksom som människa och så, det har med skam att göra och resultera i självförakt, tänker jag mig. Så att det är ingen lätt situation, så kan man ju liksom förbluffas över det där hur förlamande självföraktet blir trots att man eller han inser liksom sin belägenhet. Han skulle kunna förändra saker och ting. Men han blir liksom handlingsförlamad. Tycker inte att han är värd att kontakta vänner till exempel. Han tror att vännerna har vänt honom ryggen och så. Ja, han drivs ju in i en förlamande ensamhet kan man ju säga. Och när jag läser om hans tillvaro så tycker jag att det blir en otroligt träffande beskrivning om varför ensamhet faktiskt är kanske vårt största folkhälsoproblem. Mm. Håller du med om det? Ja, det har jag hört flera psykologer tala om nu. Alltså att stressen och prestationsångesten och så har varit väldigt... har genomsyrat vårt samhälle de senaste decennierna. Men att just ensamheten håller på att bli en sorts folksjukdom. Många söker sig till psykologer och så för att de är ensamma. Jag vet inte, men det är någonting med den urbana ensamheten som intresserar mig. Mm. Själv har jag aldrig varit speciellt ensam, men när jag var ny i Stockholm på 90-talet så hade jag ett par somrar som var intressanta. Och jag cyklade runt på Södermalm och undrade vad som skulle hända. Så att den urban, alltså på landet så ingår man ju, alltså i sin hemmiljö så ingår man ju i sammanhang nästan utan att behöva bidra själv så att säga. Men i stan är det mycket mer upp till en själv och är man då inte den här typen som nätverkar och håller på och minglar och så är det lätt att isolera sig, se alla andra som verkar ha det så trevligt tillsammans och själv sitter man där. En av de första scenerna i boken är ju på julafton när Urban står och iakttar julfirandet i lägenheten mitt emot. Själv lyssnar han på Ulf Lundells skilsmässoplatta och dricker marinella. Ja. Det är ju en berättelse om ensamhet, men inte den där ofrivilliga ensamheten som är så vanlig men som vi ofta inte reagerar så mycket på, den som finns runt omkring oss, utan också om en manlig, självförtärande och till slut explosiv ensamhet. Mm. Vad säger den här berättelsen om en förvirrad mansroll? Jag vet inte. Alltså, det är, min erfarenhet kanske är att kvinnor ändå är bättre på att hantera ensamhet och andra svåra situationer i livet. Man har lättare för att ta stöd hos andra. Kontakta andra, prata. Jag vet inte om det finns några studier på det, men min erfarenhet är att män har lättare vid skilsmässor och andra kriser att dra sig tillbaka, isolera sig. Och det är inget bra. Och det vittnar ju om en sårbarhet, att inte våga visa sin svaghet och sårbarhet. Och det är inget bra. Det är mycket starkare att våga visa sig svag. Det är också en berättelse om en omöjlig längtan efter en mor.
Alltså någonting som förresten Ulrika Milles i en recension påpekade är ett väldigt vanligt tema i många av höstens romaner. Urbans mamma sitter inspärrad på ett mentalsjukhus i Blekinge, varifrån hon skickar brev till sin son. Brev som han aldrig besvarar. Och de här breven finns återgivna i boken. Och jag tycker inte minst i de här breven så visar du vilken otroligt stilsäker författare du är. Tonträffen är verkligen exakt i den här blandningen av anklagelser och självförebråelser och också ren förtvivlan med vilken den sjuka modern skriver de här breven. Jag vet att din egen mamma dog för några år sedan när du höll på med den här boken. Utan några jämförelser i övrigt, men har det här romanskrivandet hjälpt dig att bearbeta den förlusten? Alltså, ja, man kan nog säga att det var ett ganska hårt slag när min mamma dog. Hon var alldeles för ung. Och jag insåg nog först efteråt att hon hade varit mitt fäste i den här världen. Och det födde en sorts, vad ska jag kalla det, en sorts raseri kanske, inombords. Jag tyckte det var orättvist och så. Och hon hade ju varit den raka motsatsen till modern i den här boken i hela sitt liv. Alltså glad och jordnära och positiv i sin livsinställning. Kanske bidrog det här raseriet, jag kände, alltså sorgen som blev till ett raseri, kanske bidrog det till porträttet av Urban egentligen. Han bär ju också på en sorts raseri som han inte får utlopp för. Och det bidrog nog mer än jag hade tänkt mig. Å andra sidan kan man säga att de här breven från mamman kanske gick lättare att skriva i och med att min egen mamma och bokens mamma är så himla olika. Så att det var lättare att löpa linan ut med mammans elände i boken, så att säga. Tack vare det. Till slut så har jag bett dig att läsa ett litet kort stycke ur Lugnet. Men innan dess så vill jag säga att jag är jätteglad för att du och jag har ett lite längre samtal inplanerat om några veckor. För det är så mycket mer i den här boken som vi inte hinner prata om idag. Till exempel terapeutens roll i berättelsen och hur du formmässigt har arbetat med romaner. Och inte minst fågelmotivet som intresserar både dig och mig. Men det får vi fördjupa oss senare. Ja, du ställer rätt höga krav på dina läsare när du kastar Urban i knät på oss. Det måste jag säga. Och frågan är, kan jag förstå honom? Kan jag känna någon slags sympati? Var går gränsen för min empati? Men du tvingar mig som läsare också att se Urban i helfigur. Och det är här jag tycker är så skickligt och bra gjort av dig som författare. Urban som den intelligenta och känsliga, klumpiga och genuint obehagliga och frånstötande människa som han faktiskt är. Bara en riktigt bra författare och en slipad stilist kan porträttera en person på det sättet med en sån hudlös inlevelse som faktiskt tvingar mig som läsare att känna med den här kufen. Så tack för det. Till avslutningen, har du lust att läsa en liten bit? Det här är ganska långt fram i romanen. Urban ser sitt liv i retrospektiv lite grann. Vart tog han vägen? Den där pojken som sitter i trädgårdsmöblerna och ler in i kameran. Han som är så full av förväntan och har fått födelsedagstårta av sin mamma och en himmelsblå frisbee i present av Gunilla. Hon som lovar att hon skulle vara hans bästis hela livet. De som alltid skulle lyssna på musik tillsammans och göra blandband åt varandra när de blev vuxna också. Hon som aldrig fick svika honom bara för att hon råkar vara lite äldre. Vart tog han vägen? Den där pojken med brunglansig lugg och glitter i blick. Med stora glesa vuxenframtänder och skrattgropar i kinderna. Han som sitter där i sin saffransgula plyschskjorta med långa kragsnibbar och riktiga bröstfickor.
den han hade fått välja i LO-katalogen för att han skulle fylla 10 år. Den där blicken som är så öppen och klar, nyfiken och blyg på samma gång. Han som helst av allt ville spela fotboll med kompisarna och lyssna på Wisex och bröderna Lindqvist när han kom hem. Som nyss hade fått en splitterny 22-tummare med limpa och hastighetsmätare och kunde susa fram genom byn som han ville. Längs den gamla barnvallen och upp för backarna till kyrkan och biblioteket i den nedlagda skolan. Han som snart skulle börja sälja jultidningar och tjäna sina första egna pengar. Som hade oändliga möjligheter framför sig. Då, när ännu ingen sjukdom fanns. Tack Thomas Bannerhed. Tack så mycket båda två. Och nu som vanligt...